Om det är några fler som kommer in, och det är väldigt många som är på semester och förstått. Men det är ju bra att hålla igång det här, eller hur? Ja. Så har vi en ny ljudtekniker idag också. Ja, Mikael. Mikael, son till Christer. Ja. Och syrran också är här. Välkommen. Ja. Varmt välkomna ska ni vara. Vi ska ha en gudstjänst här och lyssna till lite musik utav Mercy och Jasmin. Och ordet ska predikas idag utav Mårten Säter, en norrman. Fast du talar rätt bra svenska tycker jag. Svorsk är det kanske, ja just det. Jo men det är det. Ja. Jag tar väl lite information så här i början också då. Vi samlas ju fortfarande då varje söndag klockan 15 här. Och eventuellt kommer det bli lite samlingar i veckan, men jag kommer lägga ut det på hemsidan då. Så vet ni att ni ska titta. Och ni är varmt välkomna allesammans. Ja. Och vad ska jag med säga? Maggan, ska du säga någonting idag? Ja, vi har lite information här från Maggan. Välkommen fram, Maggan. Du står där. Aha, okej, okay. Du tycker det. Du får stå var du vill. Det är så att det är kaffe. Det blir tårta till kaffe idag. Och det är inte lika tårta som häx, utan det är en tårta som är ursprungligen från Granna, Kia. Det är en tjej som har... Det var en flykting från Ukraina då. Hon kom hit med 3 barn. Och det minsta var 4 månader och sen var det 9 och 11 år tror jag. Och det är väldigt svårt med ekonomi fastän Andreas församlingen betalar hyra hela tiden. I Mjölby då? Så är det ändå svårt att få 2 000 per månad från Migrationsverket. För sig och? Ja, alltså alla 4. Alla 4, 3 barn och hon eller? Ja. Och sen så fick de ju möblemanget och allt och allt, det har de ju fått. Men 2000 är ju inte så mycket. Man kan överleva, men inte så mycket mer. Nej, precis. Och hon vill ju ha ett jobb, och hon är utbildad konditor. Ja, det är. Ja. Det syntes på bilden. Jag tänkte det här var ingen vanlig tårta. Då förstår jag bra. Mycket bättre. Ja. Och vad ska jag säga? Jo, hon behöver pengar och tar väldigt gärna emot era beställningar på tårta och sånt där och bullar och sånt. Och väldigt gärna. Och bullar bakom jag och en konditor så. Det låter ju fantastiskt bra. Jag ska åka med tillsammans med henne till bakerier och sånt där. Jag har varit på rekommendationsresa heter det i veckan som har varit och jag ska åka med henne i veckan som kommer. Ja. Jag ser om hon kan få något jobb. Ja. Men om vi inte har något tårta så går det bra att bara skicka in pengarna. Ja, det går bra också. Ja. Ja. Det är inte mycket, 2000 i månaden för henne och 3 barn då, som ska räcka till allt. Då. Jag tror inte ni kommer äta någon godare tårta i någonsin. Jag har ätit av den tårtan. Ja. Innan den andra tårtan. Ja, det tror jag. Den såg väldigt fin ut. Är den lika god som den var fin så blir det toppen. Och mocka och choklad emellan. Det blir gott. Får ni stanna och dricka kaffe och äta tårta idag? Ja, amen. Ja, jag ska börja med att läsa ett litet bibelord här idag. Och det står i Jesaja kapitel 43 och vers 25. Jag har pratat om att vi har en underbar Gud i himlen som är full av kärlek och som vill hjälpa alla människor. Och som dessutom älskar alla, säger Bibeln. Och här är det så att Jesaja talar om vad Gud säger. Och han säger i vers 25 i kapitel 43. Det är jag som för min egen skull
stryker ut dina överträdelser. Dina synder kommer jag inte mer ihåg. Och nu är det Gud som säger det. Så vi kan inte ändra på det. Ja, men tänker någon, jag har väl inte varit synd för något. Jag har väl inte syndat så mycket. Jag har väl inte gjort något särskilt ont. Men det står också i Bibeln att alla är vi syndare. Och vi blir räddade av nåd. Alla är syndare. Därför att synden kom in i världen. Och synden representerar egentligen ondskan. Ondskan. Och... Men då är Gud så full av nåd och barmhärtighet så han sände sin son ifrån himmelen för att ge sitt liv för alla människor. Och därför så kan vi mötas här idag och därför så kan vi alltid få ta emot nåd ifrån himmelen. Alltid bli benådade därför att Jesus tog all vår synd på sig. Så nu läser jag här. Det är jag, säger Gud, och jag som för min egen skull stryker ut dina överträdelser. Dina synder kommer jag inte mer ihåg. Och när det står så här, dina synder kommer jag inte mer ihåg. Då är det Guds eget val. Han har bestämt sig, annars skulle han komma ihåg allt. För han är nämligen, han är allvetande. Han har ju skapat allt liv, allt levande, himmel och jord och allt i naturen. Han har skapat människan. Så han skulle kunna komma ihåg synderna. Men det gör han inte. Därför att han är kärleksfull och god och vill upprätta människor. Och det är det mest fantastiska budskapet av alla. Och jag ska passa på att läsa ett till här nu. Ifrån Jeremia. Och det här sa Gud till Jeremia som var en ung man. Profet. Väldigt svårt och tufft för honom. Men, och han tillhörde då Israels folk. Och det står i Jeremia kapitel 31 där. Jag ska inte läsa allt. Men då säger Gud att han kommer i framtiden och gör ett nytt förbund med folket. Han hade ingått ett förbund med Israels folk. Och nu skulle han göra ett nytt förbund. Och det förbundet är Jesus. Så det är egentligen det handlar om. Vi läser om det i Jeremia 31 och 33. Nej, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Då ska de inte mer behöva undervisa varandra, ingen sin broder och säga, lär känna Herren. Ty alla ska känna mig, från den minste bland dem till den största, säger Herren. Ty jag ska förlåta deras missgärningar och deras synder ska jag inte mer komma ihåg. Säger det här till Jeremia också. Han sa det till Jesaja. Han har sagt det på flera ställen. Och det där löftesordet är ju för oss. Vi vet att så är det. Att om vi vänder oss till honom och kommer till tro på honom, då får vi våra synder förlåtna. Och vi får omvända oss, som Bibeln säger. Och det är friheten varje människa kan få uppleva. Verklig frihet. Frihet är frihet från synd. Och då kan du också ha frid på insidan här. I denna oroliga, mörka värld vi lever i. Med krig och katastrofer. Då ska vi också veta att Herren, Gud, det är han som också har makt över vågor och vindar. Så när det stormar där ute, då har han också makt över det. Han sa och det blev. Och han sa till vågorna, var stilla, tig. Och det blev så. Så vi har en sådan stor Gud. Ingen liten Gud, utan en stor och mäktig.
Och honom kan vi alltid komma till när vi har problem, när vi har svårt, när det blir oroligt. Och vi kan mitt i stormen ha frid. Jag vill bara lägga grunden där idag. Så du vet lite vilken Gud vi talar om. Och det är tack vare Jesus Kristus som vi har fått detta. Han gav sitt liv på korset för oss. Låt oss be tillsammans. Himmelske Fader, vi tackar dig att vi får samlas här idag inför dig. Tack att vi får komma som vi är idag. Du känner våra tankar. Du vet vilka olika situationer vi står i. Du känner oss i våra hjärtan. Du vet om vår längtan. Du vet om ångest, oro, bekymmer. Men i allt detta, Herre, så får vi nu komma till dig och lägga ner våra egna liv. Och du är den som kan hjälpa oss. Oavsett hur det är där ute. Oavsett vad vi får gå igenom. Oavsett hur det stormar runt omkring oss. Så är du den som har all makt i himmel och på jord. Och tack för din stora, stora kärlek. Att du älskade världen så. Att du gav din enfödde son. Din enda son gav du för oss. Och vi vill tacka dig Jesus idag för att du dog i vårt ställe. För vi hade inte klarat det. Men du gick till korset för att vi skulle få frid. Och jag tackar dig Herre för att vi kan ha frid mitt i denna oroliga värld idag. En frid på insidan som bär oss igenom alla svårigheter. Tack Herre för din godhet. För din stora, stora kärlek. Herre, vi var inte värda detta. Men vi är din skapelse. Och du har återköpt oss med ditt blod, Jesus. Och vi tackar dig för att vi har fått komma hem till fadershuset. Komma tillbaka till det ursprunget som en gång du gav oss i skapelsen. Vi tackar dig, Herre, att du som har skapat himmel och jord och hav. Och allt levande, du är den som också håller slutet i din hand. Morgondagen känner inte vi, Herre, men du vet allt. Du vet allt om morgondagen. Och du har sagt att den som kommer till mig, har du sagt Jesus, ska jag aldrig kasta ut. Och nu tackar vi dig för att vi får komma till dig idag och lyssna på vad du vill tala till oss idag. Vi ber om din välsignelse idag och vi ber att din heliga ande som du har sänt ska uppenbara för oss i våra hjärtan, i ditt ljus Jesus, vad det är vi saknar och vad det är vi behöver i dig. Vi ber om din välsignelse över sång och musik, över predikan, över förbön, över allt som ska ske idag. Jag har också över fikastunden här med den goda tårtan. Tack Herre att du är här. Vi överlåter oss själva till dig nu. I Jesu namn. Amen. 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 Tack och lov. Tack och lov. Nu ska vi få lyssna på lite musik. Mercy och Jasmin ska sjunga med oss och för oss. Så roligt att få ha er här. Välkommen tillbaka Jasmin. Thank you.
från han. Kan dra den lite bakåt. Dra den bakåt. Ja, lite bakåt. Tänkte köra en gammal klassiker. Pärleporten. Ja. Oh,
Vi upphöjer dig.
underbart. Vi sjunger de fint, här syskonen. Ja, jättefint. Underbart. Innan vi går vidare så ska vi nu uppbära en gåva till församlingen om kostnaderna vi har, en kollekt. Du får gärna vara med. Och har du inga kontanter så har du swishnummer här till Free Church. Och det andra är till vår mission, om du vill swisha till det. Och det går till Israel. Och det är så att det är väldigt tufft och svårt i Israel också just nu. För de troende, mycket svårt. Mycket som sker där också nu. Men Gud älskar en glad givare, står det i Bibeln, och det tror vi på. Så Gud välsigne dig. Varsågoda och sjunga igen. Ja. Sångerna, de duger också idag. Även om Gud gör allting nytt så var det ju också den heliga ande i de gamla sångerna. Gud välsigne dig för din gåva och nu ska vi få lyssna till vår predikant idag, Mårten Säter, som ska förkunna Guds ord för oss. Det är så underbart när evangeliet får gå ut
Om du inte vet vad evangeliet är, så är det goda nyheter om Jesus. Och vi brukar spela in också och lägga ut på YouTube. Så det går bra att gå in där i efterhand och lyssna också. Om du känner att du inte har kunnat hänga med lite så i predikan. Gud välsigne dig nu, Mårten här. Välkommen. Det känns som att vi försvann. Tack. Jag tror att jag börjar med lite vatten. Ja. Levande vatten ska vi ha. Amen. Guds frid. Välkomna hit. Halleluja. Jag levde ett liv i mörker, sang de. Det är det många av oss som har gjort. Och få upplevt förvandlingen i Jesus Kristus. Jag kommer ihåg själv hur jag ropade till Gud när det var som mörkast. Vet ni vad jag ropade? Hjälp mig. Nej, jag ropade. Ta allt ifrån mig, ropade jag. Och det hände. Hus, familj, allt. Jag fick tjäna Jesus. Enbart. Han hörer ens rop. Men så fick jag komma i en syndenöd efter en stund, för jag visste inte att ta vara på varken ordet eller vara i bön eller leva ett liv i Kristus. Ingen församling eller något. Så då kom den helige ande över mig och gav mig syndonöd. Så jag fick böja knä på badrummet och tårarna rann. Och så sa jag, Herre förlåt mig, vad har jag gjort? Och så fick jag gå till min familj och be om förlåtelse. Men det var ju för sent. Det gick inte att reparera, tyvärr. Men sen blev det ett liv i Kristus, då jag blev döpt i den helige ande. Och det är det, det är där det ligger. För att se det så. Alltså, om ni förstår det, utifrån den här texten, så vill ni förstå att människan inte bara är själ och kropp, men också har ett ande. Det är ditt allra innersta. Det är inte din själ. Det är anden som är ditt allra innersta människa. Det står här i ordspråken 2027. Människans ande är en Herrens lykta, står det. Som utransakar allt i människans innersta. Så när vi släpper Gud in i våra hjärtan, när Jesus får komma in i våra hjärtan, så kan han uransaka allt inom dig. Och peka på saker som är fel. Men du, Amir, det är inte det jag är ute efter, men det är det att du är en Herrens lykta. Det är det att han vill upplysa dig. Och du får vara en lampa. Du får vara Herrens lampa ut i denna världen. Ett ljus. För han upplyser dig. Du vet att när du blir frälst och han flyttar in, så kommer hans ande och möter din ande. Och det är det enda kontaktpunkten med Gud som vi har, det är vår ande. Det är inte med sinnet eller själen eller med kroppen. Det är här innerst inne som vår ande är. Det är kontaktpunkten med vår Herre i himlen. Så du kan inte streva i handlingar för att göra dig godkänt av Gud. Du kan inte tänka att du ska göra si och så. Det är endast frälsningen genom Jesus Kristus som är öppen för alla.
dit. Det finns, när han bankar på ditt hjärtas dörr, han kanske gör det idag. Så finns det bara ett handtag och det sitter på insidan. Det är inte han som öppnar från utsidan, för det kan han inte. Det är du som får öppna och säga, välkommen in Jesus. Bli min Herre och Gud. Då flyttar han in. Jag blev av någon märklig orsak, så för många år sedan så blev jag, fick jag denna här liknelsen av Herren. Han sa, detta ska du använda, sa han, i din predikan. Och det är många år sedan, och jag tror inte jag använt den någon gång. Men han sa, för dem som kan bilar, och en bil med manuell koppling, och manuell växel, så har du en kopplingen mellan motor och växellådan. Där sitter det två lameller. Så när du trampar in kopplingen, så går de isär. Och när du lyfter på kopplingen, så går den ihop. Och då går kraften från motorn ut genom växellådan och ut på hjulen. Så får du kraft och då får du fart. Så har du lagt in första växeln och sitter bara med kopplingen inne, så händer det ingenting. Du kan gasa så mycket du vill, selv om du har ettans växel i. Men släpper du upp kopplingen, så möts de där, och då kommer kraften ut på hjulen, och då får du skjuts. Amen. Amen. Men sån är det med oss och Gud också. Om vi inte omvänder oss, och om vi omvänder oss och bara sitter där med kopplingen inne, så händer det ju ingenting. Men vi måste låta han få upplysa vår ande. För då kan du komma i verksamhet. Då kan du bli ett ljus ut i denna världen. Då vill han använda dig. Det står också, Elihu säger faktiskt här i Jobb 32 och 8. Men det finns en ande i människan, och den allmäktiges ande som ger den förstånd. Alltså människans förstånd är ingenting värt emot Guds visdom. Och så står det till och med så att hans kärlek är större än all kunskap. Tänk dig det. Kärleken är större än all kunskapen i världen. Halleluja, ja. Prisad vare Herren. Och så står det så här i 1 Korinther 2:11. För vilken människa vet vad som finns i människan utan människans ande som finns i henne? Så vet ingen heller vad som finns i Gud utan Guds ande. Så vi kan inte veta något om Gud utan hans ande. Jag satt en gång på Saab för många år sedan. Säkert kanske 10 år sedan. Och då hade jag varit frälst några år. Och så var det en som alltid hackade på det som var det kristna. Och nej, det var bara för att trycka ner människan, och det var bara för si, och det var bara för så. Han så bara vad människan hade gjort fel i sina liv. Istället för att lyda Gud, så tryckte de ner människan istället. Det har vi sett många gånger genom historien. Men så säger jag till honom, du, jag har varit frälst så länge, ja. Och läser du något i Bibeln? Nej. Känner du något till Gud? Nej, det gjorde han inte. Ja, men hur kan du sitta och säga då att han är si och så? Jag läser Bibeln daglig, jag är i bön, jag får uppleva det. Hur han är, så här. Då sa han, jag ska aldrig mer säga någonting, så. Så blev det tyst. Jag kanske fick lite att fundera på också. Det står
i Efesarna så står det Efesarna 1 från vers 15 till och med 23. Därför upphör inte heller jag sedan jag hört om den tro som ni har i Herren Jesus och om er kärlek till alla heliga att tacka för er när jag nämner er i mina böner. Och så kommer det att vår Herre Jesus Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er visdomens och uppenbarelsens ande i kunskapen om honom och upplysa ert förståndsögon. Han upplyser vårt förståndsögon, vårt hjärtas ögon, står det i min norska, så att ni kan förstå vilket hopp han har kallat er till och hur rik härligheten av hans arv är i de heliga och hur överväldigande stor hans kraft är i oss som tror. Samma mäktiga verkande kraft som han verkade i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i det himmelska över alla fyrstar och väldigheter och makter och herradömen och över alla namn som kan nämnas, inte endast i denna världen utan också i den kommande. Där ser vi var Jesus är idag. Han sitter vid Faderns högra sida. Han är uppstånden, han lever. Och han fyller allt i alla. Så står det vidare. Och han lade, och allt lade han under hans fötter. Och honom som är huvud över allting gav han till församlingen som är hans kropp. Fullheten av honom som uppfyller allt i alla. Tänk på att han uppfyller också allt i oss. Och vi är lemmarna på hans kropp. Det är andligen så är vi så. I våra andar är vi lemmar. Alltså, det står också det att vi sitter och regerar med Kristus i himlen, står det. Det är inte lite vad vi har fått. Hur upplysta är vi i vår ande? Hur klara är vi över detta? Att han upplyser oss, det är i vårt inre, i vår inre människa. Och det kommer inte härifrån. Det kommer härifrån. Det är inte dina egna tankar. Men det som kommer här blir omsatt så du förstår vad det är. Och ibland också när du ber i tungor så blir det också omsatt så du kan tolka det och få tydningen på det. Det kan vara till välsignelse. För vi ska vara till välsignelse. Vi ska vara Gud till behag, står det. Vi ska vara honom till behag. Han ska inte vara oss till behag. Vi står där, åh Gud, gör si, gör så. Men det är vi som ska vara honom till behag. Står så. Och är det så att när du blir fylld av den helige ande, får den helige andes kraft och frimodighet och låter dig upplysas av Herren i din ande, kära Gud, hjälp mig in på banan. Ja. Jo, men då blir du, då får du strömmar av levande vatten genom dig. Först när du blir frälst så får du den helige ande. Men när du får den helige andes kraft och blir döpt i den helige ande, så får du strömmar av levande vatten. Och då är det ett överflöde hos dig. Och då rinner det ut så det blir välsignelse hos andra. Det är det vi ska vara. Vi ska vara en välsignelse för andra människor. Vi ska låta oss användas. Ja,
Vi ser hur det är i världen idag. Vi ser hur det stramar åt sig. Vi kan gå till Hebreerbrevet 1. Det är liksom det är som en resumé, liksom Hebreerbrevet är nästan som en resumé av Bibeln, tycker jag. Det är liksom Bibeln i kortfattat. Men den säger mycket. Den är till judarna, men det är också till oss. Vi är inympade på den stammen. Så vi ska lägga vikt på det som står där också. Vi. Där står det i Jesu namn. Det står Kristus, sann Gud, står det. Gud har talat genom sonen, och genom honom är universum skapad. Sonen är högre än änglarna. I forna tider talade Gud många gånger och på många sätt till fäderna genom profeterna. I dessa sista dagar har han talat till oss genom sonen, som han har satt till arvinge över allt. Genom honom har han också skapat universum. För allt blir skapat av Jesus. Du blir skapat av honom, till honom, för honom. Och han är Jesus, han är Guds härlighets återsken och hans väsens avbild, och bär allt med sitt mäktiga ord. Han bär upp allt. Han bär upp himlakroppar, han bär upp jorden, han bär upp allting. Bär han upp. Sedan han genom sig själv renat oss från våra synder har han satt sig på majestätens högra sida i höjden. Där kommer det igen. Han är så mycket större än änglarna, som det namn han har ärvt är för mer än deras. För till vilken av änglarna har han någonsin sagt: du är min son, jag har idag fött dig? Eller vidare: jag ska vara hans fader och han ska vara min son. Och vidare, när han låter den förstfödde träda in i världen, säger han: alla Guds änglar ska tillbe honom. Och om änglarna, säger han: han gör sina änglar till andar och sina tjänare till eldslågor. Men till sonen, säger han: Gud, din tron varar från evighet till evighet. Ditt rikes spira är rättvisans spira. Du har älskat rättfärdighet och hatat orättfärdighet. Därför, Gud, har din Gud smort dig med glädjens olja mer än dina följeslagare. Och du, Herre, har i begynnelsen lagt jordens grund, och himlarna är dina händers verk. De ska förgås, men du ska bestå, och de ska alla nötas ut som en klädnad. Här ser vi hur slutet är, för det ska komma en ny jord och en ny himmel. De ute i världen idag, de förstår inte detta, att det nötas ned alltingen. De förstår inte det som sker. Men vi kommer närmare och närmare den dagen där först, som jag tror, uppryckelsen kommer att hända, och antikrist komma, och sen kommer Jesus ner på Oljeberget. Så blir det tusenårsriket efter det. Då är det frid i tusen år. Tänk dig att få vara med om allt detta och härska med honom. Tänk dig att få vara med om att gå ut och få predika hans ord. Och lägga till grund frälsning för andra och vara till välsignelse för andra. Bli ledd av Guds ande. Jag tänker, det fattar vi hur stort det här är. Det var svårt för våra mänskliga hjärnor att fatta hur stort det är. Men försök att förstå det här, här inne. Här inne. Att det är en som är större än allt. En som är större än de som säger sig sitta med visdomen och profetierna idag. Där ute. Han sitter med sanningen. Han är sanningen.
Han är vägen, sanningen och livet, Jesus. Och så står det att de ska få gå, står det, alltså jorden och himlen. Men du ska bestå och de ska nötas ut som en klädnad. Och som en mantel ska du rulla ihop dem och de ska förvandlas. Men du är den samme och dina år har ingen slut. Men till vilken av änglarna har han någonsin sagt, sätt dig på min högra sida till dess jag har lagt dina fiender som en fotpall för dina fötter? Är det inte allesammans tjänstandar utsända för att tjäna dem som ska ärva frälsningen? Det ser jag att vi är inte ensamma heller. För det finns änglar som är till hjälp, som är tjänare som ska hjälpa till så folk blir frälsta. Det är, vi blir ledda och de hjälper till. Tänk dig det. Se det framför dig att du är inte ensam när du är ute och går. Du är inte ensam när du är ute och ska förkunna. Det är gott att vara två, men det är mer än fler än två. Och det är alltid seger. För det är den som säger nej som förlorar och inte du. Därför tycker jag det är så gott att liksom låta sig upplysas av den heliga ande och låta Gud få lägga sitt igen och förstå också det att det kommer därifrån. Att det är ett liv här inne, att det är faktiskt strömmar av levande vatten här inne. Det är bara att ropa halleluja alltså. Och det kan du göra utan blygsel. I Kolosserne 2:13 så står det: Och ni som var döda i era synder och i ert oomskurna kött har han gjort levande med honom, med Jesus alltså, i och med att han förlät alla era synder. Sån är det när du kommer till Jesus. Då blir du fri. Och Romarna 8:11 säger: Och om hans ande som reste upp Jesus från de döda, bor i er. Tänk dig det, att hans ande bor i oss, Guds ande, genom den helige ande. Så ska han, som reste upp Kristus från de döda, också göra era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. Alltså vi har en ande som bor i oss. Får jag höra ett halleluja då? Är det så dystert att helige ande bor i oss? Det är underbart. Och det är ett helt annat liv än det forna livet. Vi har gått från död till liv. Ser jag att i min norska bibel tror jag det står så här att vi var döda i våra överträdelser. Vår ande var död för den hade ingen kontakt med Gud. Och då blir det ett liv borta från Gud och då lever du ett liv i synd. Och det är det som är synd, att inte tro på Jesus och leva borta från Gud. Det är synd. Vi kan göra mycket fel och ha mycket fel och brister, men det som är synd, det är det att inte tro på Herren Jesus Kristus, för det står det om i Johannes. Det när jag blev döpt i den helige ande och eld, så knelade jag ner vid tv-soffan och så öppnade jag munnen
Och så säger jag, Herre, döp mig i den helige ande och eld. Och jag kände faktiskt att det kom något in genom munnen och ned. Och jag blev eld och lågen med en gång. Ja. Så jag sprang ju, och jag hade en bibel på nattduksbordet. Jag sprang ju från tv-rummet in där och bara öppnade bibeln. Och så fick jag en vers ifrån Mika. Och det förstod jag att jag skulle ha med till den församlingen jag var i då. Min ande reagerade med en gång och förstod att det var från Herren. Han upplyste mig. Och det blev mottatt med tack. Det var en kritik, men det blev mottatt med tack. Och det är bra. Ja, kära Gud. Så har du inte mött Jesus, så har du din dag idag. Och dö inte med det. Kom idag. Låt han förvandla ditt liv idag. Gå från död till liv. Han som sonade alla dina synder på korset. Endast Jesus som kunde uppfylla Guds rättfärdighet. Hans sinne för rättfärdighet. För när det gäller synd så måste blod ututas. Förut var det bockar och får och fåglar och oxar. Men han kom i kött och blod, den levande Guds son, han enda son. Fött av jungfru Maria. Bara det visar vem Gud är när det är en jungfrufödsel. För han har allt möjligt. Och han visste oss, han var alltså glansen av Gud, alltså, står det. Han var hans avbild. Han visade oss här på jorden vem Gud är. Genom sitt verk här. Och så gick han utan att tveka, men han svettades blod när han bad innan han skulle upp på korset. Det var nog en stor pers. Han var trots allt människa också. Men fullt Gud, fullt människa. Han speglade Gud. Han gjorde det Gud sa. Och där på korset, där blev hans blod utgjutet. Och vid hans sår fick vi läkedom. Där blev vi läkta. Och uppståndelsekraften, ja, han blev uppstånden från de döda. Den har gett oss evig liv. Halleluja! Tänk vad Gud, han har gjort allt färdigt, allt klart. För att vi ska komma. Du vet att det här förhänget, det blev ju delad. Det var alltså när Kristus blev korsfästad och han dog. Det föringen som hang in till det allra heligaste i templet, det brast, det gick isär. Då var det helt öppet in, och det betyder att det idag är det Jesus som är vägen in till Gud. Det är han som är porten, det är han som är vägen. Och det är därför vi ska säga ett ja till Jesus. Han är kärleken, och det är en kärleksakt det han utförde där på Golgata. Det var en kärleken till alla människor, Guds kärlek till alla människor. För att vi är inte djur, den här världen säger att vi är djur, men vi är inte djur. Vi är det yppersta av hans skaparverk. Och han vill omgås med oss. Tänk på det. Grip tag i det idag. Jag säger inte att det blir inte dans på rosor. Rosorna har också taggar. Men du får frid med Gud. Och du får frid med dig själv.
Og du får frid med din omgivning også. For det gir ringer på vattnet. Lika så mycket som det ger negativa ringar på vattnet när vi håller på med negativa saker ute i världen. Med droger, med fyll, med tjuverier, med allt möjligt. Otrogenhet och allt, så får det negativa ringar på vattnet. Men en frälst, det ger positiva ringar på vattnet som påverkar omgivningen till det goda. Der, jeg ser jo, jeg skal jo snart åka til evangeliesenteret i Norge for å gå på bibelskola der. Ja, gamle mann. Og blir aldri fullært, vet ni. Og der, det må holde på i 40 år, og det er 40 år av vekkelse. Rusmisbrukere blir satt fri. Får en yrkesutbildning. Går ut i full jobb, skattebetalere, gjør nytta for seg i samhället i stedet for å bli samlet til last. Det er til og med de som har gått videre og blitt lekare av dem. Det er upprättelse. Det er Herren. Det er forsoningens tjenest. Det er forsoningens tjenest. Og den tjenesten har også vi. Forsoningens tjenest. Vi skal forsona andre med Herren. Vi skal tale som Guds ord når vi taler. For det gjør noe i hjertene. Det peker inn i hjertene. Ja, kjære Gud. Herre, velsign denne forsamling. Velsign de som hører der ute. Og Jesus, opplys oss. Låt oss vilja opplyse oss av deg og ikke av denne verden, Herre. Låt oss velge alt som er ditt og forsake av denne verden, Herre. Og Jesus, du ser hva var og en behøver i denne lokal. Og du ser det der ute også. Herre, forbarm deg. Og kom med lekedom, Herre. Vi takker deg for lekedommen. Vi takker deg, Herre, at du setter fri. Vi takker deg, Herre, at du frelser akkurat i dag. Vi takker deg, Herre, at du kommer med lekedom akkurat nå. Herre, vi priser deg og ærer deg, for du skal ha all ære. I Jesu Kristi navn. Amen. Takk. Kan vi fortsette i bønn, så får vi gjøre det. Mårten för predikan. Ja, så många människor som har fått sina liv förvandlade. Jesus ropade på den stora högtiden i Jerusalem. Om någon törstar så kom till mig och drick. Och det är levande vatten. Den bästa dagen i mitt liv, det var när jag fick dricka det vattnet. Jag fick ta emot Jesus. Jag kom och tänkte på det idag på förmiddagen när jag var hemma. Vilken nåd. Jag var inte värd att få möta Jesus och den kärleken. Vilken nåd ifrån Gud att få ett förvandlat liv. Alltså i den här världen är det mycket som vi får kämpa och brottas med. Men när Jesus flyttar in så förvandlar han våra liv på ett sådant sätt att vi kan känna trygghet och fred.
Jesus sa när han hade talat till sina lärjungar innan han gick till korset. Detta har jag talat till er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var i gott mod. Jag har övervunnit världen. Och det är så underbart. Det är så underbart. Så idag är den rätta dagen att få ta emot Jesus. Och han förvandlar våra liv genom att vi får tillbaka det livet som vi egentligen var skapta till. Och så helt plötsligt så känner man, nej men, tack Jesus att jag fick komma hem. Jag kommer hem till honom. Han hade ämnat någonting för alla människor. Och när man får komma hem till honom, då känner man att allt det andra har inte så stort värde. Man får lämna det och lägga det bakom sig. Och så får man hjälp att gå vidare. Så många som har suttit fast i olika begär. Vi talar det här om droger, missbruk. Och det finns mycket annat i livet man kan sitta fast i. Tänk vad Gud har löst människor ifrån så mycket fångenskap. Och så mycket ångest. Och så mycket kamp i livet. När han öppnar sitt hjärta för Jesus. När han knackar på dörren. Det är du som måste öppna. Han tvingar ingen. Men han knackar på dörren. Idag gör han det. Känner du idag att du behöver ett möte med den levande Guden. Han som har gett sitt liv. Så är det rätt tillfälle här idag. Att få möta Jesus. Det är något så oerhört det här. När man får ett nytt liv på insidan. Det som Mårten har talat om. Det nya livet i anden. Man kan, det är alltid något som fattas innan man får det nya livet. Man kan få hjälp av psykologer. Man kan få hjälp i psykvården. Om man mår jättedåligt i sitt innersta, i sin själ. Men de kan inte ge det här med den helige anden och livet i anden. Så hela tiden är det en bit som saknas. Många har vittnat om det. Många, många, många. Och vi är så, det bästa man kan se i livet, det är när en människa får upprättelse, som Mårten har talat om här. Får upprättelse och få komma till den plats i livet som Gud har tänkt. Det är kärlek. Det är bara kärlek. Han är full av nåd. Vår Gud. Amen. Jesus, vi tackar dig för denna stora gåva jag har fått i dig. Så många som har fått sina liv förvandlade. Herre, du har verkligen fått se stor frukt genom att du gav ditt liv. Och vi kan möta morgondagen, Jesus. För vi vet att du är där. Du har förberett något åt oss. Herre, därför att du lever så kan vi möta morgondagen. Därför att du lever, Jesus, så kan vi vara trygga i den här världen. Därför att du lever så har vi hopp. Vi har glädje. Och vi har frid. Därför att du har uppstått, Jesus. Och du vakar över oss och du ber för oss den här stunden. Jag ber för dem som ännu inte har fattat det här beslutet. Herre, det bästa, den bästa gåvan i livet. Det är den gåvan som du ger, Herre. Tack, Herre, att du talar till oss idag. Genom ditt ord. Tack att du talar till människor idag att fatta detta beslutet. Att få hjälp att gå vidare i livet. Hjälp här och hjälp in i evigheten. Därför att du har förberett en boning åt oss i himmelen. I ett evigt rike. Ett evigt liv tillsammans med dig, tillsammans med syskon och vänner.
Vi tackar dig. Idag är frälsningens dag. Halleluja. Amen. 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 Ska vi sjunga någonting tillsammans? Och du som önskar hjälp i förbön. Du kanske behöver hjälp på något annat område. Och du kanske är sjuk. Du kanske har det svårt på andra områden. Men vi vill gärna be med dig. Be med och för varandra. Bibeln säger att vi ska göra det. Och vi vet att det är så gott när vi får be för varandra och få hjälp. Så har du något i ditt liv nu, eller om du inte har mött Jesus, det där levande vattnet, det är fritt och för inte att dricka. Han förlåter oss alla fel och brister. Han upprättar oss. Och alla har vi fel och brister i våra liv. Men han är den som vill hjälpa. Vill du ha förbön, så gör vi som så att då finns vi längst ner där i lokalen. Så under tiden vi sjunger nu, behöver du hjälp i bön, så kom. Så ska vi be med dig och för dig. Gud välsigne dig.